Dort. Et. Två. Kör. Staden har det gått i Julimontén. Bra öppnar två Milthorn som är på väg till ledningen. Fram som tvåa, fyra Visor Nita. Sedan följer tre Betty Rak. Så galopperar nummer tre Betty Rak från bakspår. Kommer 10 Quattro Cane framme som trea. Där bakom sex Geter. Markförlust har det varit för nummer 11 Verdelin och 8 Dancer Rich. In i den första svängen så har vi en klar ledning för två Milthorn. Där bakom följer fyra Visor Nita som tvåa. Sedan följer sex Geter. Tittar vi längre ner i andra spår. Fem Oli Follow följt av nummer 7 Peace Good. I andra spår nummer 9 Barack Lamarck. När det vankas 500 meter för ledande nummer 2 Milthorn som har avverkat om på en 24,8. Har 10 Quattro Cane snett på utsidan här 1500 meter ifrån mål. Diskvalificerad nummer 3 Betty Rock. Linda Allerkrant. Snabbt angrepp här då i tredje kommer från Nio Barack Lamarck som får svar av 10 Quattro Cane i ledningen nummer 2 Milthorn. Får då sällskap på utsidan här utav utvändiga nummer 9 Barack Lamarck. När vi ska upp till 1000 meter utav Julimontén så är de sida vid sida 2 Milthorn tillsammans med utvändigt tryck utav nummer 9 Barack Lamarck som nu tar över. Och vi öppnar 1000 meter på 19,9. Då leder förhandsfavoriten i loppet Barack Lamarck som har slutrundan kvar följt av nummer 2 Milthorn. Där invändigt läge sedan för 4 Visor Nita i par med utvändiga 10 Quattro Cane. Sedan följer 5 Oli Follow. Liten lucka ner till 6 Geter som är sexa. Där bakom på innen följer 7 Peace Good. Så återkommer i andra spår som sista häst 8 Dancer Richmond. Det är nummer 9 Barack Lamarck som ångar på där fram i täten. Ett par tre längder före nummer 2 Milthorn. Vi har nått 1500 meter på 18,1. Ska in här med halvvarvet kvar till mål. Fortsatt ett par tre längdes ledning för 9 Barack Lamarck. Och Jennifer L. Oskarsson som har en klar ledning här mitt i slutsvängen är på väg att lämna upp en ännu större lucka ner till de övriga. Det är 4 Visor Nita som är trea. 2 Milthorn är tvåa. Men när vi svänger in mot upploppet så är det en klar ledning för 9 Barack Lamarck. Nummer 9 Barack Lamarck har tackat för sällskapet här i Julimontén och segern kommer att skrivas som fullständigt överlägsen här för Jennifer Oskarsson som vinner tillsammans med Vejo Heiskanens nummer 9 Barack Lamarck. Jennifer, jag börjar med att säga stort grattis. Ja, tack så mycket. Du läser i programmet 11:e segern i årets 55:e start. Det rullar på ganska bra. Ja, inte lika bra som förra året såklart. Det är svårt att slå, men det har absolut rullat på bra. Barack Lamarck då, vi pratade på backen innan om galoppen senast. Och ni ändrade lite till kvällens start. Ja, vi satte på ett helstängt. Det blev väl lite bättre, men han ger ju dem ändå några meter från start. Men nu travar han ju idag. Och... Det blev ingen galopp, det blev bara lite tappstart. Ja, precis. Och sen är han ju helt, alltså den här klassen, han är helt överlägsen. Liksom, det finns ingen som... Jag vinner med huvan kvar, han pullar i mål. Jag vet inte vad han gick för tid, men det gick ju rätt fort sista varvet. Och han kan springa ett varv till. 25, första fem, där fanns ingenting att tveka på. Det var bara till att styra på liksom. Ja, nej. Det, då är det bara att styra på. Han är stark, så att det är bara att... Hon ville inte riktigt släppa, men jag sa att min häst är 500 meter bättre än din, så det är bättre att du släpper. Så att hon... Och det gjorde hon? Ja, hon var tvungen. Och sen var det klart? Ja, sen var det klart. Du, senaste nytt om det vi pratade om på V5, du jobbar hos Vejo och Lavne och Limet. Har ni värmt? Ja, skötan ska ut och värma här nu, defilering till lopp 3 och sen ska han värma på banan efter lopp 3 tror jag. Men alla förberedelser har varit bra, så att det är intressant. Stort grattis! Tack så jättemycket!